Två. Kör! Då har vi ledningen, nummer två, Skarvikens Lilja. Före nummer tre, Notarie, och nummer ett, Bondita S. Bakifrån snabbt, nummer sju, Stubbs Poison. Allt jämte ledningen, nummer två, Skarvikens Lilja. Vi har ledningen, nummer två, Skarvikens Lilja, följd av nummer sju, Stubbs Poison. Har vi i ledningen nummer sju, Stubbs Poison, följd av nummer två, Skarvikens Lilja. Drygt 800 meter kvar. I ledningen har vi nummer 7, Stubbs Poison. Tvåa nummer 3, Notarie. Diskvalificerad häst nummer 3, Notarie, Malin Olsson Blom. Vi är inne i sista sväng. Nummer 7, Stubbs Poison, i stor ledning före nummer 2, Skarvikens Lilja. Vi in mot mål, överlägsen ledning nummer 7, Stubbs Poison. Fram som tvåa blir nummer 5, Gimli. Och det tre, Skarvikens Lilja.
länge. Ja. Och nu fick första segern, vad härligt. Ja. Stort, stort grattis. Tack så mycket. Till Athena alltså, som vinner med Stubbs Poison. Värt en applåd såklart. Och vi har lite fotografier här nerifrån också. Och ni som är på plats här kan också gå in på våra sociala medier. Dalatravets sociala medier där Rickard Brasar dels har jobbat på stallbacken idag. Och kommer att göra så under kvällen. Och även härifrån Vinnarkirken där han lägger upp lite information och lite bilder. Så gå gärna in på Dalatravets sociala medier.